Simon! Ja. Simon! Simon! Nej, men jag vill åka utomlands! Nej, jo. Det är den bästa kommentaren. Det är verkligen okej. Hugo! Du vet det din syster har sagt med. Hugo! Ja, det är Island. Men titta hit då! Jag är upptagen. Men titta hit! Men Bea! Titta hit Hugo! Jag filmar dig. Nej. Vera, hej Vera! Var är, vem är det? Märta? Hej Märta! Nej. Erik, hej Erik! Hej Alex och Oliver! Nove! Hej Rickard! Alla är tysta för det är ingen som har samma. Nej, jag... Fortsätt prata! Jag kan svara! Nej, men jag ska prata med henne sen... 14, 14! Eller gitarren. Här får en kniv också. Men seriöst, stöka inte! Droppar du pannan på honom? Sätt den inte i golvet! Nej, gör det inte. Alltså, ni lovar att ni inte skulle skönja ner kullar då! Det var lite damm. Det är så synd om er. Jag hatar det! Alltså, kan vi inte köra tv-spel? Så, hejdå! Nintendo 64. Ja, precis! Ja, men lycka till att spela gitarr!